sitter vi med Evy Rosqvist och tittar på filmen från 1964. Från rallyt i Argentina. Det var helt fantastiskt. Det var mitt livslopp under alla år som jag körde för Mercedes. Det var helt otroligt att få uppleva detta i ett annat land som jag inte hade varit och besökt tidigare. Det här är två år efter det att du segrade i det här rallyt. Exakt. Jag segrade 1962 och detta är från 1964. Men det är exakt samma bana hela tiden. Så det är ingen skillnad på banan. Utan vi körde samma sträcka tre gånger. Vi körde ju tävlingen en gång innan, hela tävlingen en gång. Noterade då hur det verkligen såg ut, vad som svårast och vad man skulle passa på och hur det såg ut på sträckan. Men det är klart, det stämde ju inte riktigt sen när vi var på tävlingen. Så när vi körde sträckan innan och noterade, då kör man i vanlig hastighet och vanlig fart. Men sedan på tävlingen så stämde ju inte detta längre, utan då var det ju helt annorlunda. Så måste man ju passa sig väldigt noga. Så blev det ju fel. Så kom man ju för hastigt in i kurvan. Eller kanske för sent då. Så det var ju väldigt svårt i början när man kunde kontrollera sin hastighet vad man hade. Detta var ju en ren hastighetstävling på allmän landsväg. Så det var ju bara att stå på gasen ifrån med att startflaggan hade gått och tills man såg målflaggan efter 6-7 mil. Alla skulle in i bilen och alla skulle känna på mig om det verkligen var en kvinna som satt eller var det en karl som satt i bilen. De skulle ta på en och skulle dra i håret. Det var jättejobbigt. De flyttade inte sig från vägbanan när man skulle fram. Det var poliser som skulle stödja oss hela tiden så vi kunde komma fram. Så det var väldigt jobbigt med publiken, det var det. Men å andra sidan så var det naturligtvis väldigt trevligt att se allt detta, se denna uppmärksamhet som fanns bland publiken i Argentina. Det var helt otroligt. Det går inte att beskriva riktigt hur det verkligen var. Vi hade ju tur med vädret hela tiden, utom på natten när vi startade. Det var ett hemskt oväder. Men sen hade vi ju solsken och fint väder hela tiden. Det var ju jättebra det hela. Beim großen Straßenpreis von Argentinien bewegen sich Fahrer und Wagen. Ja, vi målgång med alla tre bilarna på en gång alltså. 1, 2, 3. Stor ära för Mercedes att kunna ta i mål alla tre bilarna. Der Star des Tages ist der Stern. History was made this morning at the Stuttgart Mercedes-Benz factory as two Swedish race drivers were awarded trophies for their victory in the recent Argentina road race. The race, a 400-mile grind over rough country, was completed on November 4th. And the unusual part of the story is that the Swedish drivers were two pretty young ladies.